och välkomna till en ny video. Idag så sitter jag jätteobekvämt för jag sitter liksom snedvridet. Jag kunde inte hitta någon bra plats att spela in på, så detta får duga. Detta är i alla fall en ny life update video. Ni vet att jag brukar göra dessa videos ungefär en gång i månaden. Det är väldigt mycket mer än en månad sedan. Eller inte väldigt mycket mer, men det är mer, det är typ en och en halv månad sedan. Sen jag spelade in en life update video. Så jag kände att det var dags helt enkelt. Det första som har hänt sen sist är att jag har satt i löshår och färgat mitt hår. Men låt mig bara point it out hur jävla fort mitt hår tvättar ur färg. Alltså jämför, jag kan lägga in ett klipp här på hur det ser ut när det var nyfärgat och hur det ser ut nu. Alltså det är ju inte samma färg som det var innan jag färgade, men det är ju inte samma färg som det var när jag färgade heller. Det har tvättats ur och blivit någon typ av mörkblondaktig färg. Det är inte en ful färg tycker jag inte. Och den är väldigt mycket askigare än vad det var innan jag färgade håret. Men det är fortfarande inte den färgen som det blev när jag färgade. Ja, yeah, it's a struggle. Men jag låter det vara så här för tillfället. Sen får jag se hur jag väljer att gå vidare med mitt hårproblem. Ja. Annars så har jag jobbat färdigt för detta läsåret, säger man så, jag vet inte. Jag jobbar ju på en förskola och den stängde nu denna veckan. Som, det är fredag idag och detta har varit första veckan som förskolan har varit stängd. Den ska vara stängd i 4 veckor. Och sen efter 4 veckor så öppnar de igen och då förhoppningsvis får jag jobba mer. Jag har inte fått så jättemycket info om det där, men jag har fortfarande inte fått ett ordentligt schema på mitt jobb. Vilket jag tycker är lite jobbigt, men förhoppningsvis löser det sig. När förskolan öppnar så ska jag vara på dem ordentligt så att jag kanske kan få ett riktigt schema. Så nu har jag helt enkelt semester och semester, det låter så vuxet att säga att jag har semester. Jag har inte ens en fast anställning eller någonting, men jag har semester. Jag har väl inte sådär jättemycket planerat egentligen. Jag har hängt väldigt mycket med Lina, min bästa kompis, och jag ska försöka att hänga mycket med familjen. Och sen har vi också, jag ska iväg och se Håkan i Göteborg i slutet av juli. Och då tänkte jag och Lina göra som en liten weekend av det hela, så att vi ska åka upp till Göteborg ett par dagar innan konserten är. Så att vi ska liksom spendera flera nätter i Göteborg och det känns superkul. Det ska bli jätteroligt. Det var jättelänge sedan jag var i Göteborg. Jag tror jag var där 2013 eller någonting med mitt ex. Men sen dess har jag inte varit i Göteborg. Och jag älskar Göteborg. Så det ska bli jättemysigt. Och det ska såklart bli helt amazing att få se Håkan äntligen. Alltså jag var ett jättestort Håkan-fan under min högstadietid. Som de flesta andra. Nej, men jag lyssnade jättemycket på Håkan Hellström när jag gick på högstadiet och gymnasiet också. Tyckte om hans musik jättemycket och lyssnade som fan på det helt enkelt. Och jag har ingenting emot honom nu. Jag tycker att han gör jättebra låtar nu också, men jag lyssnar inte på så mycket musik överhuvudtaget just nu. Så att det är liksom inte någonting mot Håkan, utan jag bara lyssnar inte så mycket på musik, och det låter ju helt efterblivet att inte lyssna så mycket på musik, men det är sant. Men nu ska vi iväg. Jag, Lina och ett par andra tjejkompisar ska kolla på Håkan tillsammans och det ska bli så härligt och kul. Jag längtar som fan faktiskt. Jag måste börja lyssna mer på Håkan nu så att jag kan alla hans låtar när det väl är dags, för det är ju jättehärligt att vara på en konsert och kunna låtarna. Jag kan väldigt många av hans låtar, men det är mest typ så här låtar han har gjort mer nyligen som jag inte har jättebra koll på. Men det ska jag lösa och lyssna sönder på Håkan innan konserten så att jag har full koll. Det är jag jättetaggad på. Så ifall någon av er också ska se Håkan, jag tror det är den, han spelar väl 2 dagar i Göteborg, och det är den andra dagen jag ska lyssna på honom. Nu har jag inte datumet i huvudet, men typ 29 eller 30 juli. Något sånt. Så ifall någon av er också ska lyssna på Håkan den andra dagen som han har konsert i Göteborg i juli, så let me know. Så kanske vi ses där. Det har varit jättemysigt.
jag har träffat en kille och slutat träffa en kille. Som, så som det alltid är i mitt liv. Inte alls bitter, nej. Nej, men jag har lite grann gett upp allt det där för tillfället. För det går alltid åt helvete. Jag vet inte om jag är ute efter ett förhållande för tillfället. Eller om jag vill ha det lite mer casual. Jag vet inte, men det jag vet är att jag vill träffa någon lite mer regelbundet i alla fall. Och lite mer långvarigt. Och även ifall denna senaste killen jag träffade också sa att han är också ute efter något mer långvarigt. Han sa att han trivdes jättemycket med att träffa mig och att vi hade det jättebra tillsammans. Men sen över en natt så puff, så blev han jätteoff, jättekonstig. Jag försökte få ur honom vad som var fel och han sa nej, jag behöver tid att tänka på detta. Och så rann det ut i sanden. Och man får inte ens en förklaring på varför det blev så. Och det är det som jag blir mest frustrerad över, för att det kan liksom kännas hur bra som helst och killen kan säga att det är hur bra som helst och säga att han trivs med dig och att han gärna vill träffa dig mer, och sen över en natt så nästa dag säger han en annan sak. Och det är det jag är så jävla trött på, att man kan inte lita på vad folk säger. Och jag har blivit helt skadad av det och jag har noll trust för vad killar speciellt säger till mig. Jag kan inte lita på att de menar det de säger. För jag har för många exempel på när det inte varit sant det de sagt. Och de bara snackat skit helt enkelt. Och jag är jättetrött på det. Men skitsamma. Alltså jag tycker att mitt hår ser så roligt ut idag. För jag har haft det lockat i några dagar, eller i ett par dagar. Och sen idag vill jag då spela in videos, men jag orkar inte tvätta hela håret, för jag bara, fan, mina lockar är ju fina. Så jag tog bara liksom det här översta delen av håret och schamponerade det, sköljde ur, blåste och lockade. Det blev faktiskt ganska bra, för nu är det ju inte fettigt här uppe, men det är fortfarande fettigt typ här bak. Så det är jätteskevt, men det ser ju inte ni. Jo, igår var det den 13 juli. Och då kom antagningsbesked och ni bara, va? Maja, du ska ju plugga till förskollärare, vad har du sökt in till? Ja, jag ska fortsätta plugga mitt sista år till förskollärare i januari, börjar jag igen förhoppningsvis. Men jag har sökt in till både sommarkurser och höstkurser, alltså fristående kurser på distans. I somras kom jag inte in på någonting, jag kom på typ reservplats 300 på alla kurser jag sökte på. För tydligen är det väldigt populärt att söka in till sommarkurser. Men jag kom in på nästan alla höstkurser som jag har sökt in till. Så jag kommer kunna plugga på distans till 100% i höst. Och det är så skönt, för då kommer jag kunna ta studielån. Jag kommer ha mer kontroll över min ekonomi äntligen, i och med att mitt jobb på förskolan inte är så klart ännu. Jag har inte fått någon tjänst som sagt. Jag hoppas ju på att kunna få det. Men nu vet jag, och jag har fått det beviljat också, att jag får CSN till hösten. Och ni anar inte hur skönt det är. Alltså det har varit ett sånt stressmoment för mig ända sedan jag kom hem från resan. Just pengar och att få ekonomin att gå runt. Jag har behövt låna pengar av mamma och pappa. Och jag har bara precis fått det att gå runt nu. Speciellt sedan jag flyttat in här så har det räckt till hyran och inte till så mycket mer. Men nu, jag kommer kunna få CSN och jobba samtidigt. Så jag kommer äntligen ha en ekonomi och jag kommer kunna shoppa igen. Jag kommer kunna gå ut och äta ibland. Alltså det känns otroligt skönt kan jag säga. Och det är en stor sten som har lättat från mitt hjärta. Och det låter kanske jättetöntigt att bara för att jag vet att jag kommer få pengar så känner jag mig lyckligare. Men lyckligare är ju kanske ett överdrivet ord. Men det är en lättnad. Och ni som är vuxna och har hand om er egen ekonomi, ni vet vad jag menar. Det är sjukt jobbigt att oroa sig över pengar och oroa sig för, kommer jag kunna betala hyran denna månaden eller måste jag be mamma och pappa? Jag har ju haft en otrolig tur att jag har snälla föräldrar som hjälper mig om det behövs. Men ja, jag måste ju betala tillbaka de pengarna såklart. Jag får inte bara pengarna av dem, utan jag har ju fått låna. Så förhoppningsvis kommer jag kunna börja betala tillbaka min skuld till dem också snart. Så jag är jättenöjd. Jag tror inte jag har så mycket mer att prata om faktiskt. Man behöver ju inte göra videon längre än vad den behöver vara.
känner jag. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att lyssna lite på vad som händer i mitt liv just nu. Och ja, ge gärna videon en tumme upp som vanligt om ni tyckte om den. Ni får ha det så jättebra, så syns vi snart igen. Hejdå!